Så är den som måste lämna Idol 2008. Anna. Inte klarade sig ikväll. Johan, Johan, det är första gången som du hänger löst på riktigt. Ja. Var det jättenervöst? Ja, jag var mycket mer nervös än jag förväntade mig. Det är ju helt annat än att vara tre och stå där så går man och sätter sig. Alltså nu, den här, när det dras ut så här i dåligt kväll så blir det hemskt. Det är det, va? Men trodde du ett tag att du kanske skulle åka? Ja. Du gjorde det? Jag trodde det på riktigt. Men vad ska du göra nu då för att få igång dina fans så att de röstar ännu mer på dig till nästa vecka? Jag hoppas väl att dels att jag hängde lös, att där får de att verkligen tänka att de kanske behöver rösta mer. Hoppas jag. Sen ska jag såklart ge allt jag har nästa fredag. Det är bra. Det är bra, Johan. Det är ungefär som att flytta hemifrån, fast bättre, för man behöver inte tänka på sin ekonomi på samma sätt. Fans får man ju ganska mycket grejer från. Det här får man, är ett gosedjur som har fått från mina fans. Ett gosedjur som jag också fått från mina fans. Och här har vi ett gosedjur som jag fått från mina fans. Här har vi ett stort djur. Det ligger lite överallt. Och det är ju kul att ha lite sällskap på hotellrummet. Jag försöker hålla lite struktur i rummet och då har jag lite hörn för brev. Det var inte brev, det här fanns. Ja, det är gosigt typ. Det är ju en del. Ändå. Trots allt. Välkomna tillbaka till Idol Eftersnack. Det vimlar av idoler och här är Johan, här är Johan, här är Alice och här är Alice. Och jag borde inte ha överdoserat mina lyckopiller, känns det som. Nej, jag bara skojar. Det är TV4.se som har haft en lookalike-tävling. Och här är lookalike Johan som har vunnit. Och då undrar jag, när kom du på att du var lik Johan? Alltså jag såg tävlingen på TV4 och så tänkte jag mig ställa upp för en kul grej. Är du alltid Johan eller är det bara ibland du är Johan? Ibland. Okej. Okay. Och Johan, vad tycker du om att Ebba går runt och är Johan? Ja, det är väl lite fel för att hon är inte så lik mig. Jag tror hon måste ha den här hatten för att... Ja. Fast nu har inte jag någon hatt. Fel. Men tar det som en komplimang? Det skulle jag gjort. Ja, jag är absolut. Om jag säger så här, så det är jättebra. Kul. Vill ni höra? Gissa. Gospel. Ja! Får vi höra lite gospel? Gissa. Oh, happy day! Kom igen. Oh, how nice. Oh, happy day. Oh, how nice. Ja, vad tror ni Carola kommer att kunna lära dig, Kevin? Hon går jättehögt. Kanske lite med höjning. Mm. Johan? Vänta, jag blöder. Kom igen nu, ansträng dig. Vad tror du Carola kan lära dig? Jag tror väl att... Jag vet inte. Johan, stå här och fundera. Nu har vi annat att säga. Vi ses nästa vecka. Kom nu. Johan, hjälp Johan att fundera där.